kind du har. Vad fina kind du har. Mm. Vad snäll du är. Ja. Är du snäll nu? Mamma, fanns det? Så, om man får inte pilla. Gå till lekplatsen. Vi ska gå till lekplatsen nu. Yeah. Curl tot. What are you? I go to the gunga. Good to be good to go. Sparkar du på mig? Jag är färdig på lekplatsen. Jag vill verkligen gå härifrån. Nej, you should stay. Kan du bara älskling? Ja. Och ett gurka. En gurka? Jag måste ha inget sånt. Vad är detta då? Godis. När får man äta det? Inte idag va? Nej. På lördag? Ja. Yeah. Dagens projekt har varit att möblera om. Öppet, fräscht, nytt, stort. Alltså, hallå! Efter dagens solsken så kommer det massage. Alltså det har ju varit lite tungt att möblera om. Jag har flyttat tre hela skåp, alltså garderobsskåp. Tömt och... Ja, nej men nu är väl allting på plats. Det som är nästa steg är att rensa ut. Det är dags att slänga saker som ska slängas. Och ge bort kläder och annat som går att ge bort. Som kan recirkla runt. Precis som det var. Hej. Puss och godnatt.